Som det nu är så har regeringen och riksdagen svikit det svenska folket. Vi har inte fått någon chans, nämnbar chans, att yttra oss över det här livsavgörande beslutet. Och nu krävs det att vi alla går man ur huset och visar vad vi tycker, alla vi som är emot. Folkomröstningar har hittills visat sig vara ganska så orepresentabla för folkviljan. Vid den ena omröstningen efter den andra så har det visat sig att regeringen eller riksdagen tog motsatt beslut ändå, eller det blev en utslätad diskussion. Det är mycket bättre att vi framförallt får tillfälle att yttra oss i media, att vi har en lång och intensiv diskussion där företrädare i paneler som inte bara är representerade den ena sidan. Som det nu är så har det ju varit ett antal diskussioner, till exempel i TV, där panelen till 7/8 eller till 8/8 har bestått av ja till NATO. Vad är det för demokrati? Varför tror du att det ser ut på det viset, att övervikt mot ja-sidan i debatten i TV? Man kan ju vara konspiratorisk och säga att det har väl att göra med att, regeringen har redan bestämt sig. Det var ju tydligt för länge sedan att regeringen hade bestämt sig, och journalisterna hakade på. Och så finns det ett antal mer eller mindre självutnämnda experter som har olika intressen. Jag menar, det kan också vara ekonomiska intressen. Wallenberg sitter med som en liten bakgrundsröst till flera av dem som har yttrat sig. Om Sverige går med i NATO, vad tror du det kommer betyda för Sverige på sikt? På sikt kommer det betyda att vi har baser här. Vi kommer att ha utländsk närvaro. Vi kommer att ha förtäckt, kommer vi ändå att ha kärnvapenbaserat här. Vi kommer att behöva leva i ständig oro för att vara första målet vid en eventuell attack. Antingen från väst eller öst. Finns det inga fördelar att få med i NATO? Som jag ser det, nej. Vi har bilaterala avtal med flera europeiska länder om stöd och support vid eventuell invasion eller försök till attacker mot Sverige eller så. Vi behöver framförallt nationellt försvar, och det räcker gott. Jag går med Feministiskt initiativ för att vi vill ha en feministisk freds- och utrikespolitik, och tror bestämt att nedrustning är vad världen behöver. Gillar du Sverigebildens reportage? Stöd mitt arbete genom att köpa Sverigebildens kaffe på Patriotkompaniet. Varje köp bidrar till mitt journalistiska arbete. Länk finns i beskrivningen. Varför tror du Socialdemokraterna har svängt just den här frågan? De har ju varit länge emot. Det är mycket känslor och rädsla som styr. Jag tror att det kan bero en del på det. NATO grundades 1949, 3 år innan Warszawapakten. Jag menar, när västmakterna och Sovjet besegrade Nazi-Tyskland under andra världskriget, de delade upp Västberlin och till Östberlin. Och så blev det vissa länder som de blev befriat till öst, blev ju kommunistiska. Men det var ju spänt mellan kalla kriget fram till 92 någonting, va. Men då hade vi 10 länder med i NATO. Och idag är det 31. Då undrar jag, vad har USA gjort åt detta? Varför ska de inte skrota det? För det var ju, de grundade ju NATO på grund av Warszawapakten och tvärtom. Så det här är ju massa kärnvapenländer också. Hur ska man då prata om fred samtidigt som man hetsar till krig? Utan det tycker jag är så mycket som har gått snett, va? Man har fått höra så få argument emot NATO. Alltså medlemskap i NATO. Jag tänker, vi kan också dras in i krig. Det är inte det att jag känner mig inte extra trygg nu när jag är med i NATO. Tvärtom. Jag är orolig, för vi har ju förbundit oss att hjälpa andra stater om de kommer i krig. Du sa att det har inte varit så mycket debatt kring NATO-frågan. Nej, verkligen inte. Som hastigast hörde jag en gång i radio att kvinnoförbundet i Socialdemokraterna har sagt nej till NATO. Men det har sedan förbegåtts med tystnad. Men varför lyssnar inte Magdalena Andersson i så fall på... Ja, det frågar jag mig också. Ja, det förstår jag inte. Men det är klart, de vill så gärna ha igenom det. Det är väl därför det inte har kommit... Det har blivit ett undanhållande, skulle jag vilja säga, av de argumenten
som är emot NATO. Socialdemokraterna har ju svängt betänkligt i den här frågan när kom till NATO. Vad tänker du om det? Tänk, tror jag att det i första hand är ett... Dels är man naturligtvis bekymrad över den säkerhetspolitiska situationen. Samtidigt är det också NATO-frågan en fråga som jag tror att socialdemokratiska ledningen vill inte ha som valfråga mot Moderaterna i valet. Man vill ha löst det här innan valet så att slippa en diskussion som man tror sig kunna förlora på.